jättemycket! Ja, den gamla goa Belinda. Ja, det är väl Karlssons fel den också. Det skulle faktiskt vara lite intressant att reflektera lite över de här helt fantastiska sångtexterna. Som Sommar Svensson gick omkring och sjöng på där i folkparkerna, på dansbanorna och i husvagnarna. Någon gång under 90-talet. Välkomna till poesistunden. Jag läser ur kulturkollektivet Barbados verk Nu kommer flickorna. Nu kommer flickorna ifrån gym och svett, och de visar vad träningen gett, och all naken hud gör mig varm och yr på något sätt. På stranden ser jag dem överallt, och det hjälper inte att jag badar kallt. Jag solar bara min rygg och tar en malt. Dikten skildrar uppenbarligen en vilsen yngling med ständig erektion och grava koncentrationssvårigheter. Starkt. Järvt. Drabbande. Och han återkommer i verket Marianne från Tylösand. Jag läser. Som badvakt. Hon är stark och snygg med slanka ben och solbränd rygg. Ja! Det är Marianne från Tylösand. Utan smink och silikon. Utan smink och silikon. Här skulle man kunna tro att kulturkollektivet Barbados blev feministiskt medvetna i slutet av 90-talet och ville framhäva en mer naturlig kvinnosyn helt utan skönhetsideal. Men det var bara en skillnad. Jag läser vidare. Såklart att hon är medveten om sina ögonfallande behag. Och när hon joggar fram på stranden så bankar vi jättefort. Och jag drömmer om röda hallon, meloner och bowlingklot. Raffinerande metaforer som bara skrek efter att bli tonsatta. Det är dags för årets mest politiskt inkorrekta medley.